Hei, Tone her. I går så hittet jeg et fantastisk nytt gratis online-verktyg som jeg tror at du også kan ha nytte av. Det gjorde i hvert fall mitt liv betydelig lettere. Og du vet, det finnes faktisk uendelig mange steder og områder som du skulle kunne ha veldig stor nytte av å ta bort denne her bakgrunnen. Og enbart ha en bild på deg, eller bild på det du vil vise frem, om det er en veske, eller hva det er du vil vise frem. For min del så var det viktig for meg å ta bort bakgrunnen på mine portrettbilder, eftersom jeg behøver å anvende dem på min hemsida. Du kan anvende dem på landingssida, på opt-in-sida, Facebook-annonser, you name it, egentligen allting. Og som sagt, jeg behøver også ofte skikke ut en bild på meg til mine utdragsgivere når jeg er ute og foreleser. Så jeg hittet denne fantastiske online-verktyget, og det er altså helt gratis. Det heter Background Burner, og finnes på burner.bonanza.com. Men hur funker det egentlig, tenker kanskje du? Jo, det er som sagt veldig, veldig enkelt å anvende, og jeg rekommenderer deg egentlig at bare gå inn på hemsiden og teste. Altså på burner.bonanza.com. Der er det en liten ruta. Du kan dra inn din bild, eller ladda opp bilden. Sen så magic happens. Plutselig har du din bild, originalbild, pluss en bild som er uten bakgrunn. Og det coole er også at det finns ytterligare en liten del til det her verktyget, og det er när den har kommit med ett förslag, den tar bort den här bakgrunden, så händer det ibland att den kanske tar bort lite för mycket, eller den tar bort lite för lite. Men då finns det en liten pensel där som du kan använda och bara småjustera lite så att bilden blir helt perfekt. Som sagt, det här verktyget gjorde mitt liv betydligt, betydligt enklare, för tidigare så var jag tvungen att skicka iväg mina bilder till någon redigerare som kunde ta bort bakgrunden, och det här kostar ju helt klart en del pengar. Så istället för att jag behöver göra det, så kan jag nog enkelt dra in mina bilder, justera bakgrunden, redigera bilden och få ut fantastiska bilder som jag kan använda på min hemsida, Facebook-annonser, you name it, också till mina uppdragsgivare. Ett verktyg som gjorde mitt liv betydligt lättare, så prova det gärna. Men så, hur funkar det egentligen det här? Och det som är ganska coolt är att för ibland